Ja, det är ju för att mindre företag ska hjälpas åt att betala kostnader som är gemensamma. De är likadana och där finns liksom möjlighet att hitta ett samarbete och tidsbesparing. Framförallt tidsbesparing i och få företagen till att komma upp på en nivå som kan vara svårt om man är mindre. Jag tänker då datamässigt till exempel och vara uppdaterad och på allt som vi har och följa regler, paragrafer och så vidare. Sen Tore, du har ju själv haft en bygghandlare i Rydebäck som är med i det här samarbetet. Nu är det din son som har tagit över. Vilka fördelar har du sett med det här samarbetet? Ja, det finns ju många fördelar, men det finns ju framförallt kanske leverantörsavtal, prisuppdateringar, hela datasystemet, marknadsföring och så vidare. Varför har inte ni valt att gå med i Wood eller någon annan frivillig kedja? Lite historiskt naturligtvis. Vi har varit med från 84 när vi startade hela en gång i tiden på lite frivillighetens väg. Och sen har vi ju då utvecklat det hela och sett positiva fördelar med det hela. Christer, du är ju den som sitter och förhandlar med alla dessa leverantörer och gör så att säga, det jobbet för bygghandlarna. Kan du säga att de får schyssta avtal? Ja, schyssta avtal får de, definitivt. Att det är de bästa avtalen i Sverige, det vågar jag nog inte skriva under på. Men vi är ju inte någon stor kedja, men vi, med vår lojalitet mot leverantörerna så tror jag att vi får avtal som går att använda. Om de här handlarna har valt att gå sin egen väg och fortsätta vara självständiga, hur tror du det hade gått för dem då? Ja, svårt att säga. Men vi tror ju på vår väg. Vi tror ju att detta är det rätta sättet att jobba på. Dela på kostnader som är delbara och stötta varandra i lite olika sammanhang. Skanti väljer medvetet att hålla en låg profil. Kedjan är mån om att visa att handlarna är små lokala handlare med stor frihet. En av dem är Patrik Lindskog i Mörarp utanför Helsingborg som drivit bygghandel där i 12 år. Från början var det att vi hade ett helt ideellt samarbete och så bestämde vi oss för att starta den här föreningen. Och det. Med idéerna vi hade kring det så fungerar det jättebra. Och det är en liten förening, inte toppstyrd. Ingen som talar om för mig exakt vad jag ska göra utan jag får göra lite som jag vill och det tycker jag om. Ser du att den risken finns i lite större kedjor? Det är jag helt säker på att det är så. Jag vet inte det med bestämdhet men jag gissar att det är så eftersom annars fungerar det ju dåligt. Om det. Ju fler viljor desto värre blir det ju att sköta det. Så där måste ju vara någon som styr upp saker och ting. Men hur lyckas ni samarbeta i den här gruppen? För ni är ju trots allt 8 stycken. Ja, men vi lyckas på något vis och det fungerar hittills väldigt bra tycker jag. Så det, anledningen kan jag inte svara på men det, vi är goda vänner sedan tidigt och lyssnar in vad vi andra tycker. Men prismässigt eller avtalsmässigt så borde man ju kunna tycka att om man är 100 handlare så får man bättre pris än om man är 8. Ja, jag har ju inte sett de andra avtalen men jag gissar att vi ligger rätt så bra till det. Annars hade vi inte sålt några varor. Tycker du att man ska marknadsföra Skanti mer som namn eller ska man låta det vara liksom lite i bakgrunden som man har gjort hittills? Jag tror det kan vara med som en liten parentes men jag tror att det är viktigt att vi fortsätter som lokala handlare, att vi finns kvar som småhandlare, lokala handlare. Jag tror det är viktigt. Men Skanti ska självklart finnas med som en del av att vi ingår i en kedja men inte att den bestämmer över oss. Får du propåer från andra kedjor att bli uppköpt? Hittills inte. Du är inte intresserad? Allting är till salu. Nej, inte intresserad dagsläget, inte. Skanti välkomnar fler mindre handlare att gå med i gruppen, säger vdn Christer Karlsson. De som ligger i Sydsverige, som är vårt verksamhetsområde som vi ser, Skåne, Blekinge, södra Småland och södra Halland. Där ser vi gärna ett företag som känner att de behöver hjälp och stöd och kan komma och börja diskutera med oss.